Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jubomil och välkomna till ett nytt spel som jag tänkte vi skulle prova på min kanal. Terratech. Faktiskt haft lite funderingar på och spela det här spelet ett tag, men inte helt funnits utrymme eller tid. Men jag tänkte att det är dags nu. Terratech är ju ett spel som finns att köpa på Steam. Och det är ett early access-spel här. Och jag vill bara klarlägga en sak i början här nu. Jag tänkte vi skulle varva det här spelet lite med Minecraft Story Mode. Så Minecraft Story Mode, den scenen är inte sluten. Anledningen till att det kommer bli så här att vi kommer varva lite avsnitt av Terratech och Minecraft Story Mode är att... Minecraft Story Mode släpps i delar. I och med att det är ett spel utav Telltale. Och de släpper spel i delar genom. Så ni ska inte tro att den scenen är slut. Men vi kommer varva lite. Men just nu är det Terratech som gäller. Och som sagt, vi börjar med en liten tutorial här gör vi. Och vi har våran lilla tech här har vi. Som vi ska bygga ihop här till och börja med. Och som sagt, vad vet Jumbomil om Terratech? Jo, jag kan säga så mycket som att när Jumbomil startade upp... får vi ett vapen här också, en pistol får vi. Det står lite här nere hur man gör faktiskt. Har vi en borr också som vi sätter fram i nosen. Du har nu återmonterat din tech. Klicka på B för att stänga av byggnadsdronen. Trycker vi på B. Plupp. Oj. Styr med piltangenterna eller WASD. Och det stämmer bra där. Vi styr och tech med WASD eller piltangenterna. Håll ni mellanslag för att skjuta. Och nu har vi en tech här som vi möter redan. Se om vi kan ge oss an den. Ge oss på den rättare sagt. Kan vi köra upp på sidan kanske? Om nej. Så vi kan vi inte få en kul dig? Snälla. Snälla. Du ska inte behöva vara så här envis. Sådär. Oh, ta det blocket. Ja, det klarades ändå. Jo, det var det jag skulle tala om. Vad vet Jumbomil om Terratech? Jo, när Jumbomil startade upp det här spelet så stod det på Steam att han hade spelat det i 2 timmar. Och det är väl egentligen också det som Jumbomil nästan vet om Terratech. Jag har bara sett någon, eller ett par spelvideo faktiskt om Terratech på YouTube. Det är ingenting som spel som jag själv vet att jag vill spela eller kommer spela. Det är ingenting helst som jag vill titta på YouTube. Jag vill helst utforska spel själva. Men i alla fall, det som ni såg det som dök upp som vi dödade var en annan tech. Och det här spelet går ut på alltså att man ska helt enkelt bygga en egen tech. Eller bygga flera olika techar kan man till och med göra. Och det man får utav de här techarna är bland annat nya block då, som man kan låsa upp och bygga. Så man kan bygga ut sin tech. Men vi ska se, du var en liten envis sak. Träffar inte dig där. Du har inget vapen heller, verkar det som. Eller? Jo, det har du visst. Eller? Jo, det har du. Åh, nu börjar du blinka. Nu smäller du snart. Då aktar vi på oss. Har du någonting som jag vill ha egentligen? Så där, nu blinkar du fort. Nu kommer du snart smälla. Vi kan ta de här borrarna vi sätter på dem här. Kan vi inte ta den där borren där? Strunt samma då. Vi tar väldigt... Ta ett hjul och då får vi väl duga det. Jag har även lite lampor här. Men lamporna tänker inte jag bry mig om. För jag vet att lampor i det här spelet skapar lagg. Och lagg är ingenting jag vill återskapa. Vi har ett frågetecken här borta som vi ska bege oss till i alla fall. Men på vägen dit så antar jag vi kommer möta lite såna här röda saker som kommer dyka upp. Fiendetäckar. Som vi kan ta död på för att få nya block. Och jag gillar en sak i det här spelet faktiskt. Det är det att ju större tech, eller spelet känner av hur stor ens egen tech är.
Och det är det som utgör hur dana fienderna kommer vara. Så alla tecken som man möter kommer vara i ungefär samma storlek som en själv faktiskt. Och det tycker jag är lite roligt. Och kom igen, inte smälla blocket. Bra, det vill jag ha. Tack. Fick vi något mer skjutvapen här nu? Fick ett... Nej, fick inget skjutvapen. Ja, det var ju lite synd. Sätter lite hjul här på. För vi skulle behöva dem sen. Så där, fortsätter mot frågetecken. Nu ska vi se för jag hinner prata någonting den här gången. Jo, som sagt. Jag tror... Det är ett... Det finns olika biomer som man kan bege sig i det här Terratech, vet jag. Och det finns även olika blocktyper som man kan få tag i. Oh, du har ett nytt block som vi inte har. Du har en radar. Den kan vi ta den. Du har även en laser som vi inte får tag i. Jag tycker inte om de här småteckarna. De är så snabba så de är lite svåra att få tag i. Lite svårt att träffa nu också så som vi står. Kameravinklarna har tendens till att flytta sig också. Nej, han reparerade sig! Åh, nu är blicken fort, nu aktiverar oss! Sådär. Ska vi se, du hade en laser. Den kan vi plocka upp. Så nu är en laser att skjuta med också. Sen hade han även en radar där borta, så jag. Som vi kan ta med oss. Oh, jag har inte mycket liv, ser jag nu. Om vi tittar här uppe nu så har vi en radar, en liten radar här uppe har vi. Och sen om vi tar oss ett par den här radar på våran tech så, wow, jätteradar. Fick vi nu. Vi ska väl se om vi inte kan ändå ta oss till det där frågetecknet nu. Det här spelet är sidbaserat också är det. Så man kan skriva in en sid i början så får man en viss värld. Vi ska se här vad det här är för någonting. Ah, det här är din solgenerator, skapar gratis elektricitet där du sätter fast den. Dra och släpp den med vänster musknapp för att välja position. Nu gör vi det och så släpper vi den där. Åh, en reparationsbubbla. Plocka upp reparationsbubblan, gör vi det. Fäst den på solgeneratorn, där sätter vi den. Kommer det komma upp ett grönt fält här när det har blivit laddat. Så där, och i det här gröna fältet kan vi köra in våran tech. Och då lagreparerar den det som är trasigt på tecken. Förresten, jag kan inte skjuta med den där. Den måste sitta längst fram. Så, nu kan vi skjuta med både lasern och den. Så det här är våran bas här. Och det här kan vi ta upp och flytta när vi vill kan vi göra. Vi ska se, vi får väl ge oss iväg och se om vi inte hittar lite täcka. Vi kan ge oss på så vi får lite mer block. Så vi kan bygga lite. Inte köra in i träd. Nej! Om man välter förresten kan man gå in i det här byggnadsläget, trycka på B och sen sätta ner sig igen. Så mycket visste jag. Nej, har vi någonting. Åh, du har ett block ser jag som inte vi har innan. Ett batteri. Det vill jag ha. Det är small där. Attans. Får vi försöka leta reda på en annan texten som har ett batteri då kanske. Nu kommer du inte så långt. Blickar du fort upp där, kaboom! Där har vi bara hjul. Jag tror väl batteriet small här. Yes, vi har en laser till här. Sånt är alltid intressant. Sätter jag hjulet tillbaka och sen en laser på sidan. Laserna funkar även lika bra på sidan gör de. Vi ska se här. Skulle vi haft lite mer vanliga block? Vi säger att vi åker tillbaka till vår LAN-station gör vi. Tittar vi på kartan också så ser ni att det är som en blå cirkel eller en pil kan det också vara man lägger ifrån. Det är till den här stationen eller till vårt läge så att säga. Lagar vi upp vår tech. Vi kan ta de här extra hjulen vi satt på. Kan vi fästa på den här tecken. Jag kommer göra så att när jag spelar så kommer jag samla överblivna block vid den här stationen. Bara för om man dör så har jag för mig att man börjar vid den här stationen igen. Och har man block här så kan man börja och bygga en tech direkt. Kan man göra.
Och där borta har vi en lite större tech, tycker jag det ser ut som vi mött innan. Du hade inget riktigt vapen nu heller. Ah, han har ett nytt block som vi inte hade innan, men som vi inte har någon nytta utav än. Det är en, eller nytta utav har vi en. Om vi håller musknappen över så ser vi vad det är för något. GSO, sköldsbubbla. Och den här kan göra ett skyddsfält kan den göra. Vi har fick lite nya blockar nu. Frågan är om vi inte ska plocka på dem och göra den här lite längre faktiskt. Nej, vad fastnade det hjulet? Under. Vill jag inte ha. Där, sådär. Men vi ska sätta den där skyddsbubblan borta vid våran solgenerator, heter det? Solen, den som ger solenergi i alla fall. Nej, inte där. Ska ha där, sådär, ett stödhjul. Kan ta med oss radarn. Har vi plats någon mer för någonstans? Sätta borren. Ja, det har vi väl. Där. Ska se här. Vi kommer åka lite fram och tillbaka nu till den här stationen. Bara för att slänga av lite block kommer vi göra. Men som sagt, vi kommer flytta den här stationen sen tror jag. Jag tror inte vi kommer bo här. Om vi tar och plockar den lite block här så länge. Ska vi fästa helblocken kan vi ta och fästa vid den här stationen. Se om vi inte kan ta och sätta lite här. Jag tror nog faktiskt att vi gör så att... Jag tror vi gör vår tech ett... Vi gör en två block bred nu tror jag. Jag tror det. Om vi sätter den här skyddsbubblan här också ser ni det här så kommer det... Kommer den få energi och så kommer det bli ett blått fält. Och det är ett skydds... skyddsnät om man ska säga. Skyddshölje. Vi gör så här, vi plockar den här. Gör vi. Sådär, och sen tar vi det blocket, sätter det framme, så plockar vi den lite mer saker. Sådär, som sagt, man får tänka lite för hur man bygger. Får man göra så man får plats med allting som man vill ha. Men vi gör en två bred, inget hjul under till. Sådär. Ah, nu tror jag vi var lite för snabba. Då nu göra en två block bred. Faktiskt se. Om vi gör så här då. Klarar vi oss med... Kan vi sätta det här skjutvapnet där? Sen kör vi bara med de två lasrarna. Skulle det funka kanske? Ta och sätta en extra borr här också. Så kan vi sätta några extra hjul där också. Hade vi inget stödhjul? Vi har en extra laser till här också. Den kan vi också sätta här då. Ska vi se om vi inte kan ge oss iväg och hitta någon mer tech. Här har ni en annan biop som ni ser. Också. Och det finns olika block också för olika kategorier. Så här, men det kommer vi inte visa i detta avsnitt. Ni kommer inte ta det. Om det dyker upp en röd pil på kartan betyder att det finns en fiendetech här åt. Jag vill åka och se vad det är för någonting. Kan vi skjuta? Kan vi träffa det redan härifrån? Ja, det kan vi. Och du har en plog, ser jag där bak. Det är någonting som vi inte har sett innan heller. Och kan vi ta det? Inte var för nära när det sprängs. Oh. Och en annan borr har vi också. Du hade lite god saker på det. En laser... En radar. Jag tror vi låter radarn vara faktiskt. Vi gör så här att vi sätter den andra borren. Borren använder man för mina i stenar som man får mineraler sen. Plogen kan vi sätta bak så länge. Den lasen kan vi plocka med oss. Lampa. Som sagt, det tänker jag inte använda för att skapa lag. Jag tror vi gör så där. Sen så åker vi tillbaka igen direkt och... Och slänger av lite saker igen. Men det var värst för fienden man mötte direkt. Ja, för att man inte gjorde. Inte då för när jag testade spelet en gång. Oj,
ska vi se. Kan vi fästa den här plogen någonstans? Den vill jag inte åka runt med precis. Där kan vi fästa den och den... andra lasen, kan vi inte fästa den någonstans? Finns det inte plats för den någonstans här? Där kanske? Så det är jag. Eller radarn var det vi satte där. Vi kan ta och slänga bort ett hjul här. Det behöver vi inte ha så många fästningar. Laser till där. Sådär, vi har en ny tech att ta hand om här borta. Vi har även lite saker här uppe sen också. Vi har ett pengasystem i spelet också. Och sen så har vi även ett kort där som vi kan ta. Och spara tecka som jag har gjort faktiskt. Ska se, och det här var en lång tech. Var det, kan vi inte... Svampträd, detta träd har fått sitt namn från en svampliknande, vadå? Jag hann inte läsa. Sådär, nu borde inte du vara något större problem för mig. Det var du inte heller. Oh, fick egentligen lite mer block. Kan vi göra så här då att vi flyttar den kanonen, sätter den där och bygger två block på höjden så. Kan vi ta den lilla borren här och ta en stor för de är bättre. Sätter vi en laser där uppe. Finns det någon med en laser här? Radar och bong ser jag. Men det vill jag ta en plog till också, men det är inte sådär jätteintresserad utav faktiskt. Jag tror vi rullar vidare faktiskt. Vi åker till nästa sån här tech. Gör vi. Och ska vi se. Vad har du att erbjuda? Oh, du var också två block på det. Visst är det fram till. Och där var du matchen. Kan vi bygga ut oss lite här kanske så vi får lite mer plats kanske och plocka upp saker. Sådär. En laser till, tack för. Jag tycker faktiskt om de här laserna med den här kanonen som vi hade i början. Jag tror inte det är något mer block som jag är intresserad av här. Vi åker till vår reparationsbubbla i alla fall så vi inte riskerar att vi mister några block. Jag fick ett nytt uppdrag där nu också. Trading Station. Jag ska hitta en handelsstation. Helt enkelt. Vi ska se här helt enkelt. Vi ska laga oss och så ska vi även lägga ifrån oss två block här också. Sådär, och vi in i den gröna bubblan. Lagar vi det som är halvtaskigt. Ta bort den lasen, sätter ett hjul, kan vi också sätta block där, ett block där. Kan vi plocka på lite mer delar på den här igen? Sådär ja. Tror vi rullar ut igen. Ett frågetecken är på kartan också. Jag vet inte jag riktigt vad det är för någonting. Jag tror vi åker till det. Ja, jo, vi gör det. Vi åker till frågetecknet. Jag vet inte hur. Det kanske är långt bort. Kanske är dumt. Ah, vad är det här? Någon har glömt dig täckte bort. Det ser ut att du kanske kan ta kontroll över den. Ta loss din hytt på din nuvarande täck. Sätt hytten på den nya. Men om jag tar bort hytten på den här, förstör inte jag hela min täck då? Oh! Wow! Nej! Håll ner skift. Håll skift och W. Okej. Okay. Wow! Ja, det var ju... Vi kan även modifiera den om vi vill. Det var ju lite spännande faktiskt. Kan vi få lite det där hjulet igen?
Vart satt du någonstans? Du satt... Hur satt du egentligen? Hur sitter du? Du sitter på en skena. Du sitter alltså... på det där. Ska jag se här, det ska finnas en rotationsknapp för blocken. Vilken är det nu igen? Så det kan vi inte ha. Inställningar. Kontroller. Ska vi se, sväng höger, cirkulera block. Orientera framåt. Är det G och F kanske? Prova det. Ta bort det, sätter dit och sen G, ja det var det. Är det rätt? Ja, fast ändå inte. Ska nog vara lite rädda om det här planet ändå, så vi inte har sönder det, tror jag. Tror det faktiskt. Vi kan plocka den alla delar. Åh, sånt stöd! Sånt stöd tror jag vi, kommer vi ha nytta av sen. Kommer vi ha lite längre fram. Men det var då. Lyft det då! Sådär. Ah, jag tror jag får och ta och... wow! Jag trodde vi kunde ta och... köra lite på backen i alla fall. Det verkar inte sådär. Vi tappat något hjul eller någonting? Eller satt jag hjulet fel? Nej, de sitter ju så som de, det andra satt. Ah, jag får träna på det helt enkelt tror jag. Men som sagt, jag tror vi tar och rundar av dagens avsnitt här faktiskt. Tror jag, och nästa projekt blir väl och... och titta, får vi hitta den här tradingstationen? Tror jag vi ska göra. Så som sagt, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbomin. Så vill jag tacka alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång. Hej då!